Chronos: The New Dawn är det senaste spelet från Bloober Team. Ni vet studion som ligger bakom den framgångsrika remaken av Silent Hill 2. Chronos är i grunden ett actionrollspel som blandar snabba, smidiga strider med en djupt engagerande berättelse. Du spelar som en tidsresenär som kastas in i ett universum där tiden har fallit samman. Ditt uppdrag? Att återställa ordningen innan verkligheten upphör att existera. Berättelsen utspelar sig i en postapokalyptisk framtida Polen med tidsresor till 1980-talet. Du axlar rollen som en traveler, en agent för den mystiska organisationen The Collective. Ditt uppdrag är att överleva en postapokalyptisk framtid och resa tillbaka i tiden för att rädda människor från The Change. En kataklysmisk händelse som förvandlar mänskligheten till fasansfulla monster kallade Orphans. Om de dör måste du se till att bränna kropparna. Annars kan de sugas upp av andra monster som då blir ännu farligare. Utforskningen av de olika tidsperioderna är fantastisk. Varje miljö känns unik med sin egna estetik, en variation av fiender och sina egna hemligheter att avslöja. Spelet har också ett pusselsystem som, även om det inte är extremt utmanande, ändå bryter upp tempot på ett bra sätt och får dig att tänka till. Redan från början märker man att Bloober Team har lärt sig mycket av sitt arbete med Silent Hill 2. Spelet dryper av en kuslig stämning, miljöerna är deppiga och detaljrika, med en brutalistisk arkitektur som påminner om det kommunistiska Polen. Monstren är också riktigt obehagliga med sin body horror design, inspirerad av filmer som The Thing. Ljudbilden är ett av spelets största styrkor, med metalliska ljud, maskingnissel och monstrens stönande som verkligen sätter sig på nerverna. Visuellt är Chronos riktigt snyggt. Grafiken är otroligt detaljerad och ger en unik visuell stil. Arkitekturen och miljöerna är detaljerade, vilket bidrar till den dystopiska och kusliga stämningen. Även om den inte alltid utmärker sig med banbrytande teknisk innovation. Spelmekaniken känns bekant om man spelat titlar som Dead Space eller Resident Evil. Du använder både närstrid och skjutvapen för att besegra fiender. Och självklart är ammunition en bristvara, vilket i sin tur gör varje strid till en spänd upplevelse. Spelet lånar en hel del från andra titlar i genren, vilket kan vara både bra och dåligt. Det kan stundtals kännas lite ooriginellt, men samtidigt fungerar det. Det finns också ett time travel element som låter dig besöka samma platser i både framtiden och det förflutna. Berättelsen är både fascinerande och mystisk, vilket driver dig att fortsätta spela för att ta reda på vad som egentligen händer och vad som kommer hända härnäst. Chronos: The New Dawn är ett spännande actionäventyrsspel med stora inslag av survival horror som lyckas skapa en riktigt spännande stämning. Det lånar som sagt en hel del från de andra giganterna i genren, men det gör det på ett sätt som fungerar. Och om du är ett fan av skräckspel och gillar titlar som Dead Space och Resident Evil, då är det här definitivt ett spel för dig. Det är utmanande och har en fängslande berättelse som får dig att vilja spela vidare.